allesammans, hjärtligt välkomna ska just du vara till en helt ny video här på Bröderna Berg. Bröderna Balduli. Balduli. Vi tänkte köra en sån här challenge. Nej, men när man svarar på samma frågor som man gjorde för några år sedan. Vad kallar man det? Throwback. Ja, throwback, the questions and answers. Ja. Nej, men vi gjorde den här videon 2018. Ja, man ser, kolla skillnaderna på. Ja, vi var lite yngre här. Helt sjukt, och vad smal du var. Jag var riktigt smal där. Ja, där har du inte byggt på ordentligt. Nej, det var riktigt dåligt. Kolla på flamingobenet. Ja, den är så jävla, det är ju fortfarande för mig. Och jag är blöt, fet. Ja, varför, den där tröjan är så in i helvete för du, Jack. Och sen gantklockan är högsta hugg då. Ja, ja. Nej, men så vi tänkte faktiskt svara på samma frågor som vi svarade på den här tiden. Och se om de har ändrats idag. Ja, det lär de kanske ha gjort. Och lukta protein då. Nej, men vi drar väl igång. Ja, vi är ni på kanalen, subbar vi. Lägg en fet kommentar. Mm. Så kommer Jessica komma tillbaka och jaga er så. Nej, tyst. Vi kör då. Hej ho! Let's go! Ja, skit i det här. Nu kör vi vidare. Kör vi vidare. Vilken händelse i ert liv har förändrat er mest? Det är en svår fråga egentligen. Ja, jag måste tänka efter ordentligt. Alltså det beror ju på hur man menar med ändrar. Jag är helt seriöst. Dels har du såggrossagan, du är så jävla haschad där. Ja, där är men sen är man såhär, du ska alltid böja och vända på allting. Du ska alltid såhär, se åseriös upp. Men jag tror ju att jag ska komma in i en sån här grej som i, vet du den där filmen när man förränger tid och rum? Vilken fan är det? Matrix? Nej, Interstellar. Nej, jag har inte sett det. Att jag ska gå tillbaka och kolla tillbaka. Ja, men jag blir sådär. Ja, vi ska se. Det ska bli intressant att se vad vi svarar. Ja. Jag vet inte, när man flyttade hemifrån så fick man ett större perspektiv på hur saker och ting funkar med räkningar. Hur det funkar liksom att ställa klockan på morgonen, ta hand om sig själv och allt sånt där. Det låter som en kille som har bott på ett LSS-boende. Ja, ställa klockan och ta hand om sig själv. Bara för att du flyttar hemifrån så måste du fortfarande duscha innan du går till jobbet. Det har du inte gjort nu. Nej, jag är helt seriöst. Dina tänder, de har vita det här. Det är 4 år sedan. Du ska ju bara glada att de fortfarande sitter kvar. Nu ser de som ett fucking gäng ostbågar i munnen. Så när vi var små till exempel, jag och Krille, när vi började spela CS då. Ja. Det är klart man vill ha nya datadelar, man vill ha det, man skulle ha det senaste av tempor och allting. Det var så det funkade när vi växte upp. Ja. Och hade du inte som alla andra då, då var det ju fattig utstött ungefär kan man säga. Det var hårdare på den tiden känns som. Men vad har det med frågan? Vad har det med frågan? Alltså jag kan inte snacka om fattig och utstött att du skulle ha datadelar. Ja, du, vad har det? Det är ju en händelse. Det är ingen relevans i svaret överhuvudtaget. Så Krille säger, alltså nu fattar man ju vilken idiot man har varit som har stått och skrikit på farsan. Ge oss det, ge oss det. Ja, fast pengar växer ju inte på träd. Nej, okay. Fast jag kan saken är, det var inte hårdare då. För kolla hur ungdomskretsen är klädd idag. Varenda jävel har Gant, Morris, Raffloren, Lexington. Alltså folk åker nya bilar och skit. Alltså föräldrar som bor ju nära på lägenheten. Nej, men alltså, vad är det vi pratar om? Vad snackar vi om? Vi skulle ju liksom beskriva en händelse som har förändrat oss, eller vad var det? Ja, alltså vilken händelse i ditt liv har gjort det förändrad, ja. I princip. Ja, jag kan säga så här. Nu ska vi svara, det var ju uppenbarligen var det ett svar jag hade då. Det var ju att jag flyttade hemifrån, att man skulle ställa klockan och lite såna här saker. Ja. Händelsen som har förändrat mig mest idag är ju att jag har blivit pappa. Jag har en underbar dotter som heter Chloe. Hon är mitt allt, och när man får barn så förändras man till det positiva. Man blir mer ansvarstagande, man blir mer vuxen i vissa situationer. Men sen är jag fortfarande väldigt energisk och gillar att ha kul och allting sånt här. Men ja, min största händelse är ju att jag har blivit pappa idag. Ja. Och vad är din? Ja, min största händelse är väl att jag har tagit mig alltså från botten upp igen. Hade du sagt toppen där? Hade jag stått över och bara... Nej, men toppen kan tror jag man aldrig kan riktigt ligga på. Nej, men alltså, du har gjort en stor förändring. Ja, jag har gjort en stor förändring jag gjort. Alltså som ni ser där till exempel, jag var ju haschad och dan. Du har ju haft, du har ju haft ett missbruk och det har du faktiskt klättrat ifrån. Ja, så det är jag jävligt på. Stolt över, brorsan. Och det är ju bara en stor grej att göra det. Ja, det är inte alla som klarar av att göra det. Nej, och sen har lyckats bolla jobbet på min samma jobb i 9 år. Det skulle faktiskt ha en eloge för, jag är stolt över det, brorsan. Men ibland måste vi vara seriösa, va? Jag kan säga att det är fan värre idag. Men det där är sjukt egentligen, för jag har ju aldrig, alltså visst jag har ju några märkeskläder, har jag ju. Men alltså jag klär mig, jag kan ju köpa billiga kläder på typ New Yorker och allting. Bara så länge det är snyggt tycker jag. New York. Men alla tycker inte så, jag tycker inte så. Nej, men alltså det är så man ska tänka egentligen. Alltså för att trivas. Så man handlar efter plånbok, därför bör man inte äga någonting. Har ni någon gång haft sex? Ja, men inte fått upp. Alltså jag ser för fan ut som Torsten Flink när jag rör mig. Max, ja, men och varför är munsåret det högsta hugg igen? Det är munsår igen. Men det där är efter Kroatien. Och det har suttit kvar. Alltså det sitter ju kvar typ 2 veckor. Nej, är det så länge? Det frodas ju. Älskling, har du någon knänypa?
Vad var frågan nu då? Det är för att du hela tiden, du pausar så jävla dåliga sekvenser hela tiden. Du är som en jävla fucking hare. Du är som en hare. Men alltså, det är svårt att sitta still eller? Ja, all rökning. Nu kör vi. Jag har haft sex men inte fått upp den. Ja, det har hänt ett antal gånger. Man får ligga från sidan så här och så får du ju hålla tummen. Och vilken fet bala. Saken är så här att det sitter ju i huvudet liksom. Alltså vi säger att du har haft en dålig dag till exempel. Och sen så är du inte så jävla sugen egentligen. Men sen är bruden skitsugen. Och sen tänker du att du inte är sugen. Is that fucking sick of mind? Fast jag har faktiskt en poäng där. Och jag kan säga så här redan nu. Vi kan ju svara på den här frågan redan nu. Och att det är samma svar idag. Det är klart att det kommer situationer där lille man är lite hängig. Och det är absolut ingenting du ska skämmas för som kille. För det där är påhitt. Om du träffar någon polare eller någon som du träffar ute och bara, jag har aldrig haft problem med ståndet. De ljuger, de kan inte få upp en när de sitter och hantrar själva. Den är helt mjuk. Det är skitsnack. Ja, men så är det ju. Alltså varje gång du typ träffar en ny tjej eller någonting, då du blir nervös. Ja, allt är ju nytt. Mm. Det är skillnad när du är i ett förhållande, då dör ju sällan kuken. Nej. Men det är som du säger, liksom, om man är nervös. Och sen är det så här att när man träffar en ny och kärleken spirar, så finns det så mycket andra tankar än att hålla lille man vid liv. Men det är ju inte som Jacke säger här, att man måste använda tummen under för att pilla in den. Det är inte jag med. Ja, det förändras för mig. Du har bra balle idag. Ja, den är bättre. Där, ja, det var ju harschballe jag hade det. Men alltså, den var trött. Hosta din balle då. Den låter som så här. Älskling, hade du någon klänipa? Nej, men så är det ju. Alltså, så, det här problemet kommer jag nog alltid ha. Ja. Alltså, det är inget att skämmas för. Och nu hoppas jag att jag kommer träffa någon idag. Men varje gång man träffar en ny, speciellt typ om det är lite känslor i kopplat, då blir det lite här uppe. Det kan bli en psychologisk mind. Ja, just det. Det var ju knullat med våran kusin. Jag kommer ihåg en gång, jag måste bara berätta det. Jag har inte fan inte knullat vår kusin. Du har gjort det. Nej, jag har inte gjort det. I en lekpark. Nej. Jag kommer ihåg när jag och Sofia var andra gången. Jag poppade en halv jagra och kukjäveln stod inte ändå. Nej! Det är sant. På riktigt? Ja, det är sant. Var han då? Vi åkte hem till mig, du vet, när jag bodde i ettan. Måste vara fake. Och hon gick på toa. Ja. Och jag poppade en halv jagra, sen drack jag två glas vin. Och sen låg jag, du vet, och smygrunkade lite så här i byxan. Ja. Och den var helt död ändå. Nej. Jo, jag låg rätt i sängen. Någon tog en cigg i fönstret. Det var på tiden hon rökte. Ja. Så hon rökte i fönstret. Jag låg och klankade ner mig själv. Jag bara, så hon bara stod och snorlåskade. Hon bara, fucking hon pojke. Hon bara, fan hittar för killans hon kuk funkar. Ja, hon bara... Då kommer inte Joppe vara sugen och då vill han inte stå. Och det är som är så jävla surt, när du väl har lyckats få in den då. Ja, då vill och, det ligger, och du vet, om du kör den här från sidan vad som helst, då måste du tänka goda tankar hela tiden. Ja, då måste du tänka på någon annan hela tiden. Killar och du ska alltid skratta så vi inte hör vad frågan blir. Ja, jag vet. Det är som farsan säger, du är som en etiopier som har hållit på att gå på ett gärde för lång tid. De är dock starka. Ja, du vet, om du kör här från sidan vad som helst, då måste du tänka goda tankar hela tiden. Ja, då måste du tänka på någon annan tänker dåliga hela tankar. Vad är det ni gillar och ogillar med SD? Ja, den här är lite intressant nu. Nu är det en seriös fråga. Du kan ju börja öka för det. Så här är det. Jack är mer politisk insikt. Jag har lagt det där på hyllan. Jag gillar inte politik och sånt längre. Det är klart att jag vill att Sverige ska ha det bättre politiskt, alltså i välfärd och allting sånt här. Mm. Men på den här tiden så kan jag tycka att vi var ganska extrema. Alltså det jag kan tycka är dåligt med SD, det är väl bara deras abortlag. Ja. Annars tycker jag det mesta är bra. Men ska jag vara ärlig idag, jag är inte så jävla insatt i politik som jag var förr. Nej. Alltså idag... Man läste mer förut och man var lite mer insatt i det här. Men vi har märkt att det spelar inte så stor roll. För det blir aldrig någon förändring ändå. Det är bara snack på politikerna hela tiden. Att men den här förändringen ska vi göra. Och sen så blir det ingen förändring. Nej. Och sen så ser man ju, det är bara morötter i riksdagen. Ja. Den enda som man kan lita på är ST-Tobbe. Där har vi en kille som kommer ta efter Åkesson. En riktig jävla hjälte. ST-Tobbe. Ja. Där har du en jävel på att prata. Ja. Ni som inte vet vem det är. Gå in på Instagram, så heter han ST-Tobbe. Kolla på hans debatter och grejer. Han var även med dialogiskt, han gjorde det jävligt bra ifrån sig. Där har du en vass kille alltså. Det är det jag gillar när det kommer till politiker. Kan du prata och du vet vad du pratar om, då det är det något jag kan ha tillit till. Ja, faktiskt. Men en jävel som står och svamla på ord och inte ska prata engelska med sån här stor jävla näsa som vi hade innan, det är ju helt värdelöst. Nej, det går inte. Alltså, skicka in helvete in i ett svetsbås. Ja, jag bara kan någon ge ett par arbetskläder till Stefan Löfven så att han ska stå och svetsa? Han ska bränna del idioten, han ska svettas, han ska stå där 8 timmar per dag och lyfta som vi gör 2025. Han ska ta någon jävla riksdagsledamot och sen Magdalena då. Jag kan ingenting. Nej, men lyfta lön och hålla på och gå ut med någon fucking barnman kan då. Hon ser ut som en jävla alkoholist. Varför går du på hennes alkoholism? Men hon ser ut som en sån där tjej som blir kärring.
som kommer hem och dricker en flaska vin och har dåligt förhållande typ. Hon kanske dricker vin. Ja, det är väl, jag tycker samma som Jacka, bortlagen är fucked up. Annars så, nej, annars så håller jag väl med de flesta punkterna. Men som vi säger, vi är inte så politiskt insatt längre. Jag är ganska trött på det. I'm gonna fly to Spain. Spain. Mm. Mot Spanien, de har bättre lagar. Ja, jag ser vad du svarar då. Någonting ni gillar, så någonting ni ogillar. Och vad? Ja, Jacka svarar först på den här då. Det finns ju till exempel många tjejer som jag känner tycker inte om deras abortlag. Ja, de den är sjuk alltså! 18. Och det är något jävla liv om det. Och det, jag kan väl förstå tjejerna där liksom. Alltså alla partier får man tänka på har för- och nackdelar. Och det är klart, vi som röstar på SD, vi tycker heller inte att alla parter med partiet är bra. Nej, men det är faktiskt, det var riktigt bra. Ja, det var bra, det var bra. Det var riktigt bra. Jag håller med, jag håller med Jacke här också. Även fast man röstar på SD så tycker man inte att alla deras politiska åsikter är bra. Det är likadant att de som röstar på sossarna, jag tror inte att de håller med dem fullt ut heller. Nej, nej. Det finns alltid brister i ett parti och det finns fördelar och det finns nackdelar. Ja. Och det var riktigt bra utvecklat svar av dig. Ja, faktiskt, det tycker jag också. Det trodde jag inte att jag skulle. Hade du lugnat dig, fan? Nej, nu får du sluta. Nej, men det var riktigt bra. Luktar du mig? Nej, det gör du. Men det kan vara trasigt att ta mig. Man kan aldrig tycka om ett parti helt, utan det finns alltid brister och bättre saker i ett parti. Och SD, för att jag röstar på det här, jag tycker att de tar upp flyktingpolitiken, vilket jag tycker är skitbra. Ja. För att det handlar inte om att vara rasist eller någonting, det handlar mer om att vara realist med någon. Det går inte att ta emot hur många som helst. Och sen finns det inte ens bostäder till alla. De kommer aldrig ha en chans att komma in i svenska livet. Nej. Om de sätter alla på ett och samma ställe, då kommer ju de hålla sig till varandra fortfarande, fattar du? Jag kommer ihåg när Jacke, det här är så jävla, det är så jävla coolt. Den här är sjuk. Vi skulle, vad heter det, P3 ringde och sa att de skulle göra en intervju med oss. För att det var ju, när vi håller på med såna här videos hela tiden. Idag har jag ändrat mig ganska mycket då. Givetvis så tycker jag ju fortfarande, alltså vi har ju samma åsikter på vissa steg i det här som jag hade, som på då som jag har idag. Men i alla fall, då ringde de och ville göra en intervju med oss. Och då sa Jacke, han var lite harsad då. Så han bara, brorsan, det är nog bättre att jag tar intervjun. Jag bara, vad ska du säga till Peter om invandringen i Sverige då? Att då får man se jävla gratis cyklar och pulker och allting. Jag bara, nej, du kan inte säga ett skit. Sjukt. Det var så jävla sjukt. Ja, ja. Alltså det så deras religion och deras syn på kvinnor och andra saker som de har haft i sitt hemland följer med hit, vilket skapar kaos. Och på tal om kvinnor, det går ju massa rykten om att SD skulle vara kvinnofientliga. Fast det är skitsnack. Men du vet, de har ju hur många kvinnor som helst. Ja, absolut. Och jag vet flera av tjejer jag känner som röstar på SD. De har ju även invandrare i partiet som ser också uppsatser. Så jag fattar inte vad problemet. Ja, Jacke, vart är alla de där tjejerna du säger röstar på SD? Du säger att du känner folk här. Det som jag kan känna liksom på den här tiden, så kan jag tycka att vi var lite dåligt utbildade liksom, oallmänbildade. För när vi pratade så lät det hela tiden rasistiskt. För att vi kunde inte lägga fram det tillräckligt bra. Nej. Och det är jävligt tragiskt. Det är därför vi fick det rasistkortet som ändå hänger med idag. Jag har absolut inga problem med invandrare som hjälper till i Sverige. Alltså jag kan säga så här. Jag har lika mycket problem med lata jävla svensk jävlar som ligger hemma och inte gör ett skit, som inte vill försörja sin familj, som är trötta, som vill gå på bidrag. Det är exakt, de är exakt samma skrot och korn som de människorna som kommer hit och inte vill göra rätt för sig. Det finns ingen skillnad. Så de här jävla svensk jävlarna är inte värda ett skit mer än folk som kommer hit och sen vägrar göra någonting. Och det är där som vi alltid har fått ta kritik för. Det är det att när vi pratar och gör videos så har det blivit så här att vi har kastat ut innehåll väldigt snabbt. Och då är det att vi inte har tänkt oss för hur vi pratar. Exakt. Och därför har det blivit en missbedömning från människor utifrån. Så att vi har absolut inga problem med invandrare. Och jag umgås väldigt mycket med invandrare. Det är ju du med. Idag är vi väldigt många invandrarkompisar. Jag fattar inte vad problemet är. Det är ingen som ger oss en chans på det här. På grund av att vi gjort gamla videos. Och sen är det också så här. Vi kommer från en liten stad. Och sen är det, när du bor i en liten stad, du har väldigt grova internskämt med din krets och allting. Och det går ett visst snack. Sen när vi gör en video, alltså om vi hade pratat med dem som bor i samma stad och sagt exakt samma svar där. De hade ju, de hade inte tagit oss för rasister. Nej. Men däremot om du åker upp till Stockholm och uttrycker det på det sättet, då blir det rasistiskt. Så det gör stor skillnad. Där får man inte säga att man skulle ha kvar den här GB-glassen, lakrispuck eller vad fan den heter. Det är ju så jävla larvigt. Det är ju det. Ja, det är... Eller indianloggan. Ja, vi kan ta, vi ska göra en video om indianloggan. Ja. När Jacke med också. Och det som är jävla PK här nu som kollar på en video kanske. Och det är politiskt korrekt. Såna jävlar hoppar jag. Ja, det är JLC och dem. Jacke ville säga det egentligen. Han sa det innan. Kan vi inte hänga ut JLC och dem? Ja. Jag bara, vilka då? Jesper, Thomas och
Min fråga är om de åkte och brände 600 000. Nej, allt var sponsrat. Ja, de hade inte bränt ett skit. Ja, varför fick man inte se något nattklubbliv? Nej. Och vart är alla brudar? Ja, men vart är allt liv? Och vart är, du alltså, gick och brände 600 000 om du inte tar ett streck. Nej, och så är det tre slitna killar på ett hotellrum. Jag menar, ge 600 lax till bröderna Berg. We are gonna fucking party like never before. Nej, jag hade inte vaknat igen. Nej, det hade jag inte gjort. Nej. Gudrun Schyman till exempel, hon vill ha fri invandring. Och då, hon är riktig feminist också. Men hon kan ju betala för fri invandring. Men hur fan tänker du då, när du vill ha in flera män från olika kulturer där de inte ser tjejer som de, vi gör i Sverige? Ja, alltså saken är så här, man kan sitta i evigheter och skit, men alltså alla har olika åsikter och sånt. Men jag vill bara säga en sak, att alltså låter man en sån person som Gudrun Schyman försöka styra den, alltså sak. Folk kan säga vad de vill nu. Men en sån människa som Gudrun Schyman, henne klickar man. Jo, men alltså det är helt seriöst, du kan garva hur mycket du vill. Hon kommer förstöra ett land som så. När vi pratade snackar vi liksom om att det ringer hon så lägger du på telefon. Ja, ja. Det var inget annat. Ja, det är så här. Ja, det är Gud, det här. Klick, då är det liksom dislined the fucking samtal, inget annat. Nej, inget annat. Fan, vad roa vi var här. Ja, vi var ganska roa. Det är ju en miljon. Ja. Det är klart, de tänker bara på sig själva. De skiter i vad som händer i framtiden. Skit i henne. Hon är för fan konverterad till islam. Skjut henne. Jävlar vad jag med. Det är helt sjukt. Var den här strikad, den här videon? Nej, inte den här. Nej. Den här är fortfarande grön. Ja, men du vet att den där med getingarna, den ligger också kvar. Jag kollar det, den är inte strikad här. Den är grön. Och den har jag fått ta mycket skit för. Det, kan jag för. Det är inte bra. Jag är sämst när man måste prata politik. Jag blir bara arg och varm. Skriva när jag får tänka efter ett tag innan. Men jag blir så här varm. Ja. Då kan det komma ut lite för mycket grodor. Och det är inte bra. Nej, för jag släpper ut vita istället. Det kan du. Ja, det är bara, jag kan komma lite mycket grodor. Och ja, jag släpper ut vita istället. Sista frågan då. Ja, är the last question. The last question. Jävlar vad gött att sitta här. Ja, det är riktigt jävla gött. Men vad varmt det blir. Ja, skojar. Jag är helt svett. Ja. Rapper bra. Om ni fick välja vad som helst att jobba med, vad skulle det ha varit då? Jag hade fan jobbat, helt ärligt nu, om vi hade tjänat så pass mycket pengar på att bara göra videos till exempel som vi gör nu. Ja. För att vi skulle nog aldrig kunna driva en kanal till exempel som Jocke och Jonna. Och du vet, åka väg och rigga kameror där och du vet sådär. Det hade vi nog inte klarat av på det här sättet. Men... Nej, det hade vi nog inte klarat av idag heller. För att vi har ju alltid kört vårt egna. Ja. Alltså vi gillar ju när vi gör så här lite mer... Alltså, man ska inte säga att det är slarvigt. Men du vet, det ska vara enkla videos för oss, så här storytime, reaktionsvideos, sitta och snacka. Ja. Så det här videos tycker vi är roligast att göra. Ja. Men det är ganska roligt att man skulle vilja... Liksom, det här var ju 2018. Och då vill man ändå säga att 2018 gick våran kanal på Bröderna Berg riktigt bra. Det gick bra. Hade man flyttat visningarna från 2018 till nu, hade vi utan tvekan bara kunnat leva på YouTube. Det är det som är sjukt. Alltså, ja. Idag tjänar du mycket mer pengar. Mycket, mycket mer. På den här tiden, då snittar vi ändå mellan 30-50 000 visningar. På alla videos. På alla videos vi lade upp, även om det var en dålig video. Och vi snittade 2-3 videos i veckan. Ja. Hade vi postat det idag så hade det varit mer än en månadslön som jag tjänar nu. Ja. Men på den här tiden, vi ska vara helt ärliga. Det var inte mycket alltså. En bra månad, då fick vi ut 6-7 000 mm. som vi delade på. Vilket innebär 3 lök kvar typ. Ja. Så att liksom, bara för att man har mycket visningar på YouTube så betyder det inte att du tjänar jävligt mycket pengar. Nej. Men i dagen så är så, jag har ju en egen kanal. Mm. Där kan jag kan ju leva på bara den kanalen. Ja. Det är där så, det har ju blivit så jävla förändrat. Det är sjukt det. Ja, det är det. Däremot hade vi tjänat en fet jävla hacka på att göra videos så här som vi gör nu, då hade jag gärna jobbat med YouTube. Ja, faktiskt. Utan tvekan. Jag vill flika in, jag hade velat jobba ungefär, alltså, ja, men ungefär som Conor Murphy, Mark Fitt och Christian Guzman när de gör. Alltså, de har röst i den här liksom. Varför är den så in i helvete? Det låter ju som att du har svarat en sån där grej som kramat gosedjur. Och varför i helvete vill man göra som Conor Murphy? Han var ju helt sänkt. Han var ju frälst och åkte runt. Han, för det första gjorde han ju en 40 dagars diet på bara vatten. Och sen så hände det något. Han tog ju den här, vad heter den där drogen? Den här jävla örten du tog här. Ja, som Loreen och alla tagit. Ja. Där du blir född på nytt. Ja, jag vet vilken du menar. Han var precis jävla grillad och han skänkte bort sin förmögenhet och allt möjligt. Så honom vill ju inte bli som. Men det är som jag säger att, jag säger som samma svar som nu. Att, ja, man vill ju leva på bara sociala medier och kunna resa runt och ha kul. Och det finns ju väldigt många fina förebilder där ute som verkligen har lyckats med det här. Ja, verkligen. Ja. Alltså sen vi slutade med Bröderna Berg. Jag har ju hållit igång med min egen kanal lite, men det har ju varit mer på en hobbynivå. Jag har inte tjänat någonting. Nej. Så de senaste åren har jag bara jobbat och tjänat pengar på mitt vanliga jobb. Ja.
Det gick åt helvete med andra ord på planen. De har egna märken. Sen så åker de runt, reser land och rike, besöker Bali och sånt där. Men alltså jobba som Jacka och jobba med liksom YouTube om man kan tjäna feta cash. Ja, det hade varit fett nice. Nu måste vi ha dubbelgångare. Nu måste vi jobba på ett vanligt jobb och hålla på med YouTube. För att vi tycker liksom att det är roligt som fan. Ja. Fast det måste man fan ge oss. För vi är typ de enda svenska kreatörerna som alltid haft ett heltidsjobb vid sidan om. Mm. Vi har alltså slitit på våra vanliga jobb, kommit hem och gjort videos. Och det har jag gjort hela tiden nu också. Ja. Så jag kan säga det, det är jävligt mycket jobb. Och ibland är det extremt jävla kämpigt med tid. Man har familj, man sover dåligt. Men i slutändan kommer det alltid vara värt det. För att du kan göra så mycket roligt med vänner och din familj. Min familj kan ta del av allting som man kämpar för. Och man kan liksom uppleva saker tillsammans. Ja. Och det värdesätter jag extremt jävla högt. Ja, och sen är det ju också många bara att man gör YouTube bara för pengar. Nej. Ingen kreatör ni kollar på. På hela svensk YouTube, JLC, alla de här stora, Uppdrag Mat. De hade aldrig gjort de där videoserna om de inte hade tjänat mycket pengar på dem. Nej, så ungefär som de lyssnar på Framgångspodden. På så här riktigt framgångsrika entreprenörer. Mm. Som har tjänat miljardbelopp på sina företag. Ja. Och du vet, det här, jag spyr på det här. Varenda jävel när de intervjuar så säger de i slutet. Ja, det är inte pengarna som driver mig. Jo, det kommer alltid vad är det som driver det då? Det är klart, om du gör något jobb och du tjänar mycket pengar på det. Då kommer du göra jobbet ännu bättre. Ja, så är det. Och till slut, det är där man drivs av. Ja. Allt kostar pengar idag. Ja. Kolla på bensinpriset, 22 spänn. Ja, helt seriöst. Magdalena, fixa till bensinpriset för helvete. Jag har ju knappt råd att ta bilen till jobbet. Ja, men så är det ju. Ja. Allt drivs av ekonomi idag. Ja. Så har du inga pengar, då har du inget liv. Nej. Alltså, då blir det tråkigt. Då är du broke. Ja. Liksom, då har du inget att se fram emot. Nej, men det var roligt att svara på lite frågor. Hoppas du tyckte den här videon var god. Jag tyckte den var skitkul. Det är alltid kul att sitta och kolla på gamla videor. Det var riktigt jävla gött. Men som sagt, tumme upp videon, lägg en fet kommentar så bröderna Balduli snart tillbaka igen. Och glöm inte att prenumerera om det är nya. Nu är det så här, hur många har vi tappat på den här kanalen? Jag menar, jag har tappat några tusen. Ja, hoppas ni kommer tillbaka. Ja. Hoppas det. Gör vi. Hej då. Ses i nästa video. Let's go.